det sånt här jobbar för efter häddlen. Eller jobbar till 60 i launen här i Söltevoisen. Men så är en häddla som gånger nog så långt fram vid isen. Jo, så säger han mig att det var mist om kväll till och natten att det var då. Men nu är det så märkvärdigt han skjort som det kvutta så jag tatt vid häddlen. Men det var bara så en vind var fram vid det lejs upp. Och stundom kom breddet här så rävel och kvitt ut och så fattla samman natten. Och tar man inte säkert att det måste vara en dag med och det var stokan i flottna så ute till sjön. Till abben hej bästen hon har vändat till leus. Ja, rumle blev han vant. Det här var så trotsig att be han och stögga kortet. Inte till för att lysa. Vidare kvar det var att en dag i. Jo, och så kommer det över. Nu vet han oföra kvitt säger han om hästen stod det säger. Och ta väl inte alltid jag fröja att han var. Ja. Kompar det så oalmintelig ofta in att de vet det och säger det. Ja, så oalmintelig han ofta. Men tar för att se en ferie. Jag tar skoten äggva kompar, öjelian äggva. Så tutt och knappt att költren var kom. Jag så battigt. Ja, inte ta livet här så stiger költren var så. Som har lagt upp hivet hem och flick vatten och fram. Jag tar battigt och skjuta långt. Nej, så sött. Jag standa ein i hus. Bornagar utan man. Nej, inte till daglig bornagar utan. Det gör det inte. Men det blev vera bär ju hästen och det big utan vi ja. Jag har varit trö här. Det har varit trö här ja. Men så blev jag också främmande folk jonken det har varit norr i isen. Det blev det varit. Alla andra husen. Alla andra husen ja, mer än så tätt med det ja. Och hatta var så rakt norr under backen den här. Första vatten kommer. Och så kommer en A som tar upp över under ragarat. Norran från Solman backen. Eller så vill ta upp till ovanre rög och nyare rög och Söltevoisen. Det som är under hamren och här var det upp till nyare rög och hit för det ovanre rög. Lujka norr i jögnen och alla vägen och rätten. Och så kommer vi långt och ta komma till som är så stora steinarna stand heter under kvolven då. Och norran för kvolven här. Här gånger så är han långt in. Som han så upp i haven mot häddlen. Så jag minns ta under krojen och naturliga nego siltafisk och värd och allt det träd agen. Och så plattade sig hon i hållvaks ner av rustninga flier med en pabban och ut. Det var så allmyntligt. Och så minns jag en viljande gåan där vid vår ja, han var så ett år äldre inne pabban var ute där ner. Och vid var kom det allra norraste mot i här. Men vid att la vågen inte för någon så det var så pura hopplöst. Så nu kommer en stor skilla med vår isen stund i fly. Och han säger vi ågon att det skulle inte vara att det kunde få affären och rum här. Nej, så det vidare, hon kan till attlågen affären och rum. Och bara ner över häddlarna, ja det är så grön i häddlandet här inne. Och det är ju ett år, ta för trudger att stänga fly. Ta trudger det ut. Ja, men se låg god att ända till tog att han ene ska affären norr om. Det här är så olycksaliga som man står häddla norrar. Att han glöjer sig på en dagar här. Och man inte tar finkan inte att det inte vara hjälp på en vits då det tar som vi alltid helt kvar inte efter. Men tar finkan som mannen där inte tar sig att som måste deira bort. Och så tar det kommer långt norr att det så att jag tar norr mot orrade okor. Och det var så gånger så långt nier här. Att det var norr i orrade okon här. Här blev det fleja isen här norr i orrade okor. Och norran för orrade okor här var det upp för tonast och här blev det isen här fleja. Och här som vi flåta nu Daniel, vad kallas det? Det här, det kallas för bant ut för tankar. Ja. Men sådana för tankar. Här är så alltså kallas för doddlaskåd. Här är ju nog fitt av lunta, men det är så innebärt att det är väl gärna vanskligt att komma som får ta rätt atterna fler några lunta här. Så är vi högt efter tamronken, det är väl i tonastudie men i allt är inte komma bort till det. Och så är det som man kallar för rödgen i doddlaskål. Här har varit isen runt.
Det här är nog alla sådana råd, det är inte annat gärst, allt är upptid och ena löd. Så kommer det till nabban. Ter han den nösen som gånger här, alltså norran för Dottlaskålen i rätten. Här blir det ofta bäger som man kör under nabban och iver nabban. Och så gånger en smöl rög in i den nabban. Och för en ögon arm så gärna ta detta med över om man här. Han skulle nog gånga in i jögn och rögorna. Och det var så märkligt vid tog. Jag tar åt två sinne. Och annars så när de var borta i gynkorna Sorlanten. Att jag säger med adel. Och det ville så inte att hin skulle få attra fiske, hissen sån. Så det kan han färda till att nu det är han om man att de sommar. Så det kan komma väl gärna brukar för det ofta. Ja, gärna brukar det, ja. Och så kommer vi till, ja, han kom så ner under den orden här som vi sådja. Och här fick han så 8 år. Här fick det här. Och så kommer vi till tankan här. Det är nog det enaste av lomja som hör till klätta gär. Det är några fåglar, det är sådana som sådja. Sådana för tankar. Men uppe i tankarna själva är allmäntiga och grov och stor ord. Här är ju fitt av orkor och hävvästor och en hoper av skarvjajsen. Jag är en av er uppe i landet här och långt efter Skarssunga, men det var inte den rätta tojen, bästa tojen är det Johansöker sig att det. Men vi fick så, jag vet vad det var uppe, jag hade måste få en av 15-16 och det var nästan en digg bil i sin hel. Jag vet. Jag ska vara böllig. Man inte här kunde jag grejt nog så gödlande fra till jag var vid här själv och långt efter några Skarssunkor. Och ska det vara ajor här som äggviljande grov och glov på ett ord är. Äggviljan. Och tar vi kommer in i möte ska det vara böllen. Jag tar ser ut och ska det vara böllen och sånt här lyckas som en attla familj som äger kvar i en böll. Och här kan man finna ägg ner kvitt, nog så avlång och äggviljande små efter kroppen av skarven och skjolv. Äggviljande små är det. Och så finner man nyutkomna unkar. Unkar visst är abbon. Ja, unken är adjent har jag varit klakter i Skarssunga. Och så växer det upp efter ner, inte där vara större och större. Så att han vara beunner sommer, men det ville han fager. Och så var det att han kom in i ett särligt böll. Här var det så ville han skra hädla som gick upp från böllen. Och ta för allt upp av flaxa som olycksalet, det skulle krägvas i allt. Och det halka då smäligt har vär. Så allmänt som det. Så sögnen är att han är tunkeläser behöver inte mal. Nej, det här var inte idea med. Jag kan lukna till mest med vanliga sol då. Och så uppe till sig gå hädlån. Tar glia allt det nya att den av sig hädlån. Hon var så olycksaliga skravet. Här var det ögil och sårelse här var. Men vi tog så tar som var och vunner. Så den gamla skarven han har så äggviljande dimmor och hinner det med morgonligt då. Allt i unkar. Och så snackade han att de skars lob. Vad sådja kostar kunde lojpa stein av stein. Men tar just dessa reisene tar rinkar stå till vid vantjen. Det gör det tar. Och in i år, ja tar han var så rej och skarvan. Och i rejen kunde man finna nägslu av tärra, träsbreg och slödjer, alltså jolar av slödjon och udd till dals. Så man kan gott säga att här var nästan allt slag som reger efter sjönen, som tar konto bära. Ja, och god vid nu om det är så för det så kommer eisen att här kommer det plastiksölterna. Ja, man tänker väl det? Ja, man tänker väl det. Det är så latta bära till staden nu. Ja. Och den är allmäntelig heisen som man kör röjk och stramma röjker innevär. Så olycksaliga. Det var så naturliga blätt av skräbb och allt in. Så det var nästan spudjan i halsen och tar komma in. Allvar? Ja. Detta böle som till var ju kvar i det.
Det var uppe i tanka. Ja. Och det Ja, nega vestan fra Søltevågina. Vi skal ikke midlene her. Oknadal og Søltevågina. Ja. Og det høyde så til kletta gær. Annars som oppe var en sånn der kletten jeg Peter Eidela. Tog var til vi fører opp. Ja. Tog var til vi fører opp. Ja. och skarveren han är vajemæver. Skarven ordentlig veie med. Ja. Det sa man så tydelig han tar fører av flåen. Man sitter og fleier under høddan og tar kirinder vaurer. Det vestfall kirinderen til var det beste dirja til ta konseieren opp og ta vet han fører ut av flåen. Og ta samla i teddene og alt møvelig da. Han får være så større og smarre som det trångte til ed. Ja. Men omgang til hava menneskene hilde at han har ikke sett åndnær vi har vært. Nei, det har jeg ikke hørt. Men det er så. Ja, en av seg fra hestmånen. Ja, tar mant då at han stigde seien og reifisken så at han finke nesten ikke kauka. Det her var så stort affæra ut fra landet så at heimene får seg kauka. Og tar visste ikke sånne livande da hvordan det skulle beras i edvisen her. Men så det tar hårdt at heimas hans med vår åtte riflo. Jo, så gjør det der seg ferie og heimtilsans, ta vi jo ikke folkeskåpen. Nei, det vi jo ikke folkeskåpen ta. Og jeg med av for så til enn da mannen har lana riflena. Jo, sier han, riflena skulle til få. Og han letar så få av meg kuler og grevd eisen. Så tar gleder at i hest, vi hesten her. Men hver det ulokkans gjør, tar få ikke en eneste skarv i seg gode rifl. Så tar man ikke han gjørst omkring skolskad vid riflen. Nei, tar måtte atter av finnarna mal i henta gaua mann. Jo, så gjør det atter fertels hans. Så får hese med atter at hos vi noe riflen. Det forstod han ikke på at de skulle få skarv vid riflen og kortet. Og det enda vi tog han får vitta med oi hest. Ja. Jo, så ble løtt, og så får det romarna bakkan, og tar sau og skarv sida lokk så langt borte. Eller man kan si reilig langt borte. Og han gav seg ikke langa toja sikte, og så ble skådde, og tar sau av skarven og fall. Så be han einfer etter skarven. Jo, han var skjauter 8 år, og ble han gaja ned fra fødderne og visen heimansmannen. Så tog heimansmannen opp og hugde vel edden og ta var høveskålen ødferden om han av. Nei, ikke vær så vant skåte som han atla i seg. Nei, han atla til skulle ferdig jogne be i egene kula. Nei, han fulgte stå. Han fulgte stå, ja. Men så leie han time og leie hvordan skulle skjøta hestmennene, ja. Ta ble kanskje freier kjøtta ham nå. Og få omkom bort til det ord, men tar måtte ikke tinna negg bort til det ord. Nei, hva? Nei, det er måtte ikke så bedre. Nei, det er halvt. Og om man fyrir tankans jolvan, her er tanka torva. Her som vødler som sudja som gonger opp etter. Og her fladde tar ganga og fleia. Men tar laude ualmintelian idlan i det var ringt å komme til. Det uluksalian ringt søtta. Og vestan fyrir her så kom av så til landet. Her som vødlen her gonger. Hatta kallat her for landet. Og om man fyrir kallas for djupa del. Jeg var en av henne året rundt etter lunta, men jeg visste ikke pette hva det er Men jeg sa sånne sneisar som kunne haft noe som er reipa haft i hånden i retten. Og så kom jeg en av henne 9 år, og jeg fikk en sånne luttland paddel, det var en riva 18 for meg. Men jeg legger sånn ikke ut å ta han. Og det var negve mjørke, så jeg ble en skjoldan i sas jegve. Negra luntar fikk. Og så en av henne fra Lebra så har du grevd nye vestan fyrir, men det legger sånn tjoj, det greva grevd. Det kom ikke her som evig. Og man har løte for en kopp i oila så var myntel ned i ontor. Men han var oppe til sundan for grevd. Men det var det ikke så dumt med rundt jeg sida langt. Og så får jeg opp at ned, og Taiva kommer opp av slatt av føra regnet efter allar mest. Og glede over Eva kommer atter som han sier. Atter av slattlen. Ja, og så får det til å gong og lukkes med til fjødlen her metten. Og der rann opp på skånen og vattnet sånn av regnet ved. Og da jeg kom ned heim, tar jeg opp at heim og morseklett.
Ta blev allar finasta sortskinn. Men ta som man inte ta var bara släppa sig till hus och omkan till förskjå. Vi har så omkan till vara att så är det allt samman till vara borta lobby här nu alltid sånt här. Ja, onna kallar det så onna djupa där i här ännu. Och han där vödlen som här är han är i mitt i verken någon. Västan blir onna hattar jobbat för slumpret här. Ta flad ofta jag vet den det dreja långt slumpret här. Mer så att kom för. Man tar gas nu bär man få med att det här gör det ju inte om att vända gat tvärlet och tunklet att få han. Ja, där drir några tider tog. Nej, jag minns inte att det var vi. Onkan tog. Nej. Så det bara att det blir huisöxlarna. Här helt över. Det är nog så märkligt namn, huisöxlar. Men det är aldrig inte så djupa där som ajen kommer om man är jord. Och Daniel, så har vi sista gång långt väster. Ja, så mycket vidare kommer väster och lånen ena. Och här är berg Lunti och Lomvi. Ja, här är berg Lunti och Lomvi. Jag pratar sig att här kunde vara sån jag vill Lunti. Ta i mest langkomna var det tävla svart för solen. Det är så flott att se. Och här är ögiljan i högt nere av vajsen. Och ta ett var i lånen och ta plattar vara flera det. Att här måste vara loja den hade viket här var bort. Så ta plattar sig ena affär tar för och att ta att en med över allt som han hejar proviant. Han skulle ha för alla det. Och han levde akkurat samma som hinner korten. Det var inte han är inte lika gott som hinner som hade med den i visse. Det var eisen till, ja. Ja, och så kom där nio här. Nio här, ja. Det blev alltså ifrån ägg nio. Tar sig ifrån ägg nio, ja. Ja. Och det är trodde jag röken i rätten i här. Tar upp att överste rök och mittrökerna och nyaste rök. Och här flatte som oftast är med över rätten för röken. Lukas som har latt och omtagit att rök uppat. Och han flatte dreja lunt och sår med över. Men tar som var här nere, tar hade ett hus av er. Så tar vår sån bättre satt ett tandmata. Ja. Ja, näg bättre. Det var sån var backon tar inom och loft att göra det. Det var det första att göra det, det var han på huset att han kom ner. Ja. Ja. Och det som tar fink och på fågel, långt eller lomja. Jag vidare bara ta för svartfött i högbord. Jag tävlade så blev jag till sjöss och så var som man vattnar atten i onter då. Och hämta upp atten. Ja, nu då kom det så långt ner och gögna lånerna att vi kommer ner mot kiosken då. Och tar sikre kioskan ner, tar våra råttor för bräckekioskan och tar västar för kojtekioskan. Och så är det också stort loft nianför kioskarna ratt och tar flera stakar här atter och fram. Men sommarlatan är till ringtag komma till rattesvi och sommaren också gott. Fast det är till ojant som folk är upplagt eisen i affärer. Men uppe till en gång så allt det som är bättre. Det vet man eisen som har rått sig ordet och vad är det nya rätt till? Nej, så var det här en affär och här gick omkan vet att han som upp var rumle var där och kunde. Och en som var äggviljan och kunde och äggviljan och krötjen eisen i backan och han var så av vatten. Och hej lagt han le affären. Nej, det har gjort det också. Nej, han var inte nöjd att veta helt och så. Rattan så lyckas mätta den och slösk och jag kan ska vara bland en grov i flösken så jag vet inte. Och så smackade jag sen hampade jag mån och så sprack han av stäar. Alla stod värre och tog jag som fötter i korset så hon och ödlån som var ju nog överreisen. Jag är så sött. Ett lojt och fåglas var det så ovalliga som till sudjan. Och hattar det bara för det bränner mot skorten. Och där kommer att hem och grunton. Jag tar där för uppaten igen. Så tog jag alla lomjarna som var i skorten där fick händer av. Och det gamla var att tar kom uppaten och tar var med och kom när det bränner mot slöska geva tar. Och han fick så alla fåglarna att det för flösken. Och tog jag då för bränner mot skorten. Ta där så var det kommer att slatt så fick där alltså en luttla. Ta fick där en luttla, ja. Och ta var alltså en kärk komna på en luttla. Så mycket har vi röstat själv och det.
Att håta meggaläistä aivan europeatta. Ja. Ja, men sannest det. Itse lakan kalle bjargar. Nej. Det är nog inte lov för oss att ta. Nej. Han blev sig aina för att han var en år. Han var ofta nu i lånen i isen. Och så var en med över hans gäst fratt av de notterna. Och tajan kom åter till där och ta blödjan så onaturligt och nösen. Som är. Så spurtade han för han är ved. Det är så för han har fortälja från att han kom att han hade i orsko som åt igen så trångt och håll. Och han fick sitt lande vänster en orska. Så får han ha pratat vid orsken. Och han får ta till han och vänta maten. Men han pratar, nu färd och näve och nösen och säger. Och han tog om halsen att han för i hödde och hon häst. Och så läser tog han alltså orsken näve bort av nösen. Och så skrattla i huvudet av nösen i år. Det var inte ofta att ha varit utför tog. Nej, det var nog inte William Skjolta. Ja. Och här hade så eld och allt så nere i isen chans. Så det var inte Skjolta han tar så att han skrapar in fläsebant och i elden tar han komma land om kväll till och natten. Ja. Och så tar han nu lov och sväv natten. Han sa att han gör det så Lukas med skulle. Du ville veta böcker i några loft att göra det. Och här var jag med vi. Man har väl nog så raska backa med och korten. Men han hade så var min till lilla mus. Och här är det så då i den fullt av musen och sälja ta med allt det de hämtar och locka för till. Men det är ett annat musas läs som är i backan. Och här är så var min till en småar och dimmare lite. Här lujas det ut musa bröd. Ja, det är det mesta man kan lukta det samman vid. Och här som var så oalmintel i en banken för en mus. Och där sa att han måste ha bonnan. Så visst som mus kom så nära honom och han stack upp och svövnde ganska illa och i var stod upp där det var. Ja, han kunde gått lojt på och i solen i ögonen han sprack och där. Och här måste han så lägga bara bond. Hur så högt sig var det här? Han kunde mätta till lavera kanske en kontrafosfavna, men det var inte en luna så rökt här ni. Nej, det är ju så hopplöst. Det här måste vara tvärluna brukt att säga. Ta sig ju till mittaste rötterna, ja. Och så tog det ett sig träd till henne. Så tog det ett sig henne nio, ja. Ett sommar, ja, det är inte gulliga långsamt. Ta skuldet att ge det, så försök vid ränning. Och tar sig härifrån och är det var 9 år. Och så skulle det ta sätta sådana konkar. Alltså tar skulle släppa till båts. Ja, han skulle ta ge det så grovligt högligt att han var. Och läge blev så ringt av sommaren. Det kom inte bort det utköttan. Nej. Han skilta och fått att han stärkte löjen för att minka sån där. Och samtidigt var det vid isen nu. Tjata. Ja, så pass ut här. Det är nog Asien där har varit här. Jo, jag ter nägg och Newsian här var det, ja. Att det var under kroin nu, jo. Men, ta i lojten där är och ägg så flätar allt jag vet upp i röjna. Det är bra vad det uppe till det är just det, ja. Ja, henne ser hon ut som hon skulle vara en dränker. Ja, jag ser att vill gärna lukta ut lavera en drank, men det är så inte korten. Hon är först innan här vid land. Hon ligger så till att fäste och som hon är, hans fäste tar katt. Ja. Men här är ju lojt av lomjo, jag vill gärna lojt. Och kyrkan, kan har du funnit namnet? Det här man vet att hon kunde vara skräpper som en kyrkan. Det här måste helst vara det. Och vi är en torn. Ja, vi är en torn. Här uppe tar tornen toppen själva. Och tar platt jag gänga upp i kyrkorna. Ja, tar gång upp i kyrkorna. Ja. Tar kan långa räck. Och långa räck, ja. Men det skulle jag fitta bort gå isen nu. Så oj vad det tar ofta för gräsorsko. Så skilter där i mitten gräsorsko och ja, gräsorsko hinnorska, nej. Ja, det gör det. Ja. Men det är inte det är samma släge kosten. Här då man inte skiljer mitt. Nej. Ja, vi var och jag knade alla innan för rant och
han stender så større atter her, han er blitt mer kjent nu. Ja, og så vet jeg, som bonten som åtte kirkene, han var ein. Og prestene var nøylig å komme til sans, og kjente vi alt. Og han hadde nok en lille kjenning, altså bonten som kirkene åtte. Og så narkast han prest, og heldig ved prest, at denne kirke eier jeg, sier han. Ja, det tror jeg vel, sier prest. Han er omgang til satt han innenfor kirkedidnar her, som folkekirkene, sier jeg. Nei, så sier han videre. Og det neste som vi tar så er kirkene, det kallas for Ubbengeholsu. Og det nyeste kallas for Kvassane. Og her ble det omgang stenen så godt under Odnia kom fra land som var Kvassane. Det stanstrange loiv så unaturligane ved alt fyrir. Her er det sånt og middel som har platt regva fyrir og sykla innan fyrir, men jeg var ikke nu, kanskje ikke færande porten. Og så, det var så et år under kronen, og jeg tar vårer, og det kom så brim, men tar vårer. Ellers var vegger godt av luft, men unaturliga tunkeskjegg. Tar var trudger oppe, og tvær var av baden, og tar visste seg åndjer og tar som var av baden, og han slipper seg til livs. Og hinner saute så jeg hadde hans fri. Og det ble himmelens ådden av utneringe, av vinter. Og der måtte så være det her, det badet torga ikke av færre, men hei og ikke annet gjørst, så måtte det være sige fra erva nere til røyene i tiltak. Det hei kanskje være en utvever eisen. Og så minnes det, at en trådler i en angel skulle la efter gamla slænen inn i avånden. Og vinteren leika i akkurat for så med øy. Og jeg var stander i ord hvert herre enda det er. Jo, nå kommer en med til morgen, og sier vi meg, om man ikke vil komme vester under ådna vitta, må man røyna på henter hos av gode menn sitte fast. Jeg sier, jo, kan det være nega til nytt, og så skal det komme vittig på, men jeg må fære til hus først, og så tar vi da hver i i la færd. Ja, det var alltid leiv, tog. Jo, så nu kom jeg ut, som er ute hjemme. Og ta her var det bøylagt 2 fyrammere før, her var vi, trålaren. Og de ble så flådda, gjorde rau ombord, og begge tidsen inn av dekket, og sette fordekket. Og ble vel surra. Vi var flere manns vi, trålaren. Og vinteren, han vet han seg. Men så hilde det var det jeg kist fra landet. Og så hilde sommer, at det var prøven vært eisen i affæra betveim installering, en av de største som var. Jo, og tar fører så eisen i, og tar silte som man ikke bare, som vi drev etter seier over fra vi. Og vi er glad tar ved trålaren, vi var uttar i år. Jeg minnes da jeg kom og jeg skulle legge som ut og riv her, altså ut og knæene her. Akkurat Vestfall var kommet ta, så det var auslatt en av lød og dom. Og ta ble alt ordnet til, som man sier, under dekket, alt folk. Men jeg før at det var hekken av standa, og så ikke hvordan tror han bær seg til bråten. Her var en tro nås, han leielukka som han vastren, men så ble så fjorda slatt vesteretten. Og vi flod åttallean, hinnebadandet, her kom oss allan vegen siglande fram land. Og vi flod då nok så langt ute. Kikare var gauer, torskare var gauer, og hødda sant i eisen, vel då de hann snakka. Og han var brunnig alla tøyer. Jo, det kan fære den til å lødde teira landet vid baden. Og alle fører så ut han eina bad. Og glede var vi da vi sluppet fra å flåta bad og regve inn. Jeg minnes eisene ta vi silte attor som var atter et hus, og jeg sett nere i hytten. Ja, ta kom en nyår og en av kodj og kom opp at vi hadde fløsk. En andres med av. Ja, han skatt ikke han med, altså. Jeg fikk ikke han nere fløsk. Her la noe minne av et tog. Men her ble vi fodler om det er andres med det. Og her vil de ikke ha løn utan å slippe dans om kvöldet. Nei, det var det eneste her vil. Det var ikke å si at det skulle være en rågdanser om kvöldet i halte. Her kom Ilda i middelen Algesmer og her sammen.
Men här gick så i ödlång gåvorna på. Ja. Och tar atter. Ja. Men tar våren nog håll vidlan och kom där så tar lite kläder i reisen. Och tar så det här var så allmändeles jordråg här som tar så ut. Och inte vatten finket tar. Och inte hade tar helt. Att tosten vet här rinkaste flagga i tar. Men folk gick så var hidjan som man skulle ta så väl hian. Ja, hian från låna sin allt där ner i som tar våren. Så det så att lov var utamnat la tog. Det gör det. Och långt väster i här så jag vill så här så jag vill en drang som kallas för stanstrang. Ja, här är nägvelom vi. Här är nägvelom. Ja. Det vill jag nägg. Sommer som jag var vid säga till gott om att komma och sommer säger till riktigt att komma. Jag så kan sätta foten och falla hans. Jag vet inte vad som var det. Jag tar från näggvägg här. Ja, det senaste året har vi varit igen i sommar. Jag flattat här få allt att snacka om en trus, ägla fuss och en arre och tar finker nästan ta dopet. Ja, så det var väl, och så inte jag väl. Och det var spilter nog jäggen i tar finker. Ta det för upp så för att det innanför upp av stanstrand. Men ta det där i toppen om kvar. Och ta flera där soja så väster det av där toppen. Detta sånna för det här på att han åkte här så grulan en arbot och middlen som är rögren här. Här kräver de så inte vant också i kottan. Nej. Men inte nu måste sjödas nägvatter barten kottan. Jag mot det. Ja, här måste vara nog så nägvar så jag vet inte kväd, men helst en tro i manna minne så jag. Och tar vårt till fåglar i stanstrand. Och här var det med som han kallades för Janus som går med. Och han var kommen, sägs det till giftingar vid Jänta sant. Och med var det så om han. Och man där fick han inte att. Och hon var så allmäntlig han hörde om det här. Att han skulle färda så läsna. Och hon också skulle fratta från och som man sa. Hon ville så fegin att hon skulle få åka ta vita i kvarjan ända eller åka sövrigt. Och säger sig att hon lyckas som det var i Olmos för jag få. Jag vet också spelas också på serioler och natt. Och så jag måste vara näga långt efter det här. Jag tar regeln med vår som det gör på land när det här alltså. Och tar väl inte telefonsambandet med näga så han blev så griven när det här alltså. Men hossebonten höttar tidigare av mannen. Det var inte samt att jag kom det lite. Och så frattes detta som går till sans. Om en man som om man dottern väl. Och kanske att det blev luckna till av det som går med som går igen. Och så kom hossebonden så till sans. Och hon kände beina vägen hossebonden. Hon har gjort själv hossebonden i tiden där går igen. Och så läsna fick hon uppspårt om igen. Men hon gifte så satt ni med och bonta här sant. Och bonta minnes det jag var picka lite dronket var. Och han blev så ofta vid in i att åka. Och så blev han att säga vid mig, ta jag kom in, ta långt. Men han kunde så inte ge det utan att ganka ragga ratten innan kolmarna. Och man inte skulle vissa. Jo, mer då det väl. Och han lagde mig så att han samlade väg. Och alltid hej han en köpbita. Jag torr och kött jag geva med ett att ta ratten. Så kommer det inte längre väster. Ja, så kommer det längre väster till andra tilltyckna och knad allt dranken, ja. Och det är han som ständer och frumärsen nu. Det är han som ständer nästan för ju frumärsen nu. Ja. Och gav var han så affär. Ja, det visste det var. Här var så vill jag gott att så jag knade. Ja, det var så dejliga väl och dunta nästan alla ställen. Är det lopp här nu igen? Det var nog 23 att betala ja. Hon var i nog 23. Ja. Störst lopp. Ja, ett oföra stort lopp. Han var fastare land alla som var där. Ja, han var alla fast. Ja. Men här var det tvär river alltså att laxta. Och här vuxen som att här sa man så togel i Adam och ja, driven har vuxen. Ja. Så var det så olycksaliga stort hål under. Alltså innanför Åknadalsrangen och fastland. Här var det så William stort hål.
Och här vaks eisene av kvargen år. Här det sina räver en stor orätt år. Hon ligger högt upp. Och ligger högt upp igen. Ja, av toppen och ner av tankan. Här man loja den i 120 famnar till hattar alltid. Och här är det lavauret var såna vödlar och sigre röjen. Ja, nej, lukar väl utanför det tar upp för skrapbolsarna. Och hattar jobbat här när jag tankar här som tanken ser ut. Och uppe i Anskjolv och Slattan här, alltså sinten inför öppna där. Här stod såna stora stenar upp på jören. Forskaren steinar. Så som var det var rant och ta helt så där lojnan som vi stod till utan bilen när slite. Man tar våra flyger sidor med lojnen. Så får man ta det på att sätta fast på en stein. Och alla man sa sätta hin ända. Och vi sliter lojnen. Här är det inte mer än gott att slita lojnen under brotjen. Nej, här man vara skjoltan man över horstra ton. Så här var negvåa. Ja, det var negvåa, ja. Men så blev allt detta bortokort, detta med stånken. Så blev skojtat och slöjsat. Och så blev hukt kvar på annan, kvar nu skulle jag första törn i affärer. Här var det var äldre man som hade sig framan undan. Så nu såg jag en chans jag mer att släppa det av. Så säger jag, det ska röjna första chansen. Ja, det var gott och väl, tror jag. Nej. Annan vän säger, han får inte chatter lojnen. Nej, han höll inte för. Nej. Så blir det han som att det som är nu är som runt och det. Det är som ett väl. Ja. Här platt jag vara en äggvumän, han måste vara en 20, egendomen är så stor till och det. Ja, prästeskjolver 88 märker, så det var inte idea rådjus jag han hej. Och här för allt lampar det är så. Triangeln lampar, ja. Och lojnan hade jag måste få att var partar och en för allt i avsol. Men där så det en med av som plantade så jag nägg. Det men jag kan langsjan också. Han drev så nägg var fågel samtidigt. Att han blev lukka som avsagd. Han skulle ge mig till pän. Ja, vi så ju en god. Så plantade det sig. Men går ser det våra gänga där nu uppe i för en gräv. Ja, tar flera färd upp i för en gräv. Men här är det inte gott att komma landet. I Hedland är så degan och slött och la. Så det skålar så onaturliga skott efter Hedland. Men tar gott kyrkt är så släppat där på land. Och tar på han och fitta väggarna i sin. Och tar gången så vill han stor och bra och rög för att tankan upp västerrätten. Och ta släppat han också väl för henne och nio efter det ojröjtsen. Det här är så grovliga och gott om slatt och gott ojröjtsen. Ja, först skulle du också till att han blev som att ju värre den kände och knadde att ranker. Nej. Och jag minns en affär tar ju vid våri och knadde. Och det var en annan med av som hade det aldrig att så ingina. Jo, han sa och men det var inte så blev han så sjuk och säga han kunde ju inte göra mer vinagras. Men här fultest av äggen och jag nej fint. Och så var ett sig men här bland jag veda bästa sig som var ett. Nej, han orkar inte färda sig. Ja, så snackade han med och vi kylde runt korten. Det var inte lätt att det bästa sig vi är ordentligt kursuvär. Det var det man ju värt att pröva. Jo, så fattlade han mig och det var inne i varmen här och knallat varmen. Men han ville inte vara hem förrän han sa hur det är för nyrätt. Jo, snackade han ta om från honom. Ja, här måste lite för skapa som är ett lajene som är för nyrätt. Så får han hem. Jo, och så som man skulle komma ner här som äggen är våra då. Och tar man kom väl för så kunde man lösa sig ur i en och städ. Och ta platt jag ganska så väl, ta platt man får någon äggväg, tar man kunde lösa sig ur. Då tar slapp man så långt till vix för jag vet jag skulle väl. Och jag fick 400. Och jag sned här ena sidan. Ja.
Det måste sova så ligger där ränna ta i detta vär och få. Så kommer det alla att det hus så. Och så kommer det här som inte blir sånt och lögd eller bort. Nu kommer han pinta bra. Så kommer han till morgon så speglar han och så i med neokossejäxt. Jag fick 400. Ja, det visste jag alltid säger. Här måste några ägg förvera på elden. Ja, så är det. Ja. Det minns eisen jag ena är affär och vi skulle färra hem. I Lidvär. Och så blev sauren trattna om och kvärt det skjotaste väve vara ganka till hus i Rocknade. Men vi fyllde så nog så långt alltid. Och så var det svar brödbil. Här hilde att ein lei som här hilde själv vid la stunke ut och kosti hon var han skjotaste av ganka. Men här det så där så var det man sa till på en annan nästan alla tojen. Jag och tar fokus så på sig och gon. Och här var det inte här visste jag spänna sig det olja ni ut av gång. Vi gick som måste samla en gång. Men här var lite månader i mitten men vi var kanske helt för den här. Jag och så kom det här var här. Och så blev väggen så var jag hade några väggen i leipen. Så blev väggen som man halt upp på leipen någon. Men ta var nog bröd det jag hade. Jag vill gärna nägbröd. Så tar man inte alla det här hött och skunta sig mer än kanske tar orka av. Jag tog vad ta brotten i leipen och kjotta. Ja, så släpper vi Oknadale, Daniel. Så släpper vi Oknadale. Nu flödar vi vant ut för Sandholsen. Och vad står Oknadale? Här gånger en råg. Vi sådjar rågen alla vägen. Så där det var för skoläse råg. Och tar platta ganka i skoläse råg. Och söjlerivan till dessa stora vödlen som vi sådjar här, så navigt. Och så platta tar det söj och skoläse råg ner i söjleriven. Och här platta tar atterna byggvina graderar här nere i söjleriven. Men så lägg bort ur i skoläse råg, tatt ut mot i Oknadal. Jag uppe väster i Svarskoradrand. Och så nämnde han ett för gräsbötje. Och i det som gav gräsbötje, här fladde en med vår och halte och i band, tja. En öre man som tar fladde affären 9 rätten. Ja, han fladde jag få nog så nägväg ta. Helt 9 år. Och så är det att det västara berg. Och så kommer en sauren lös och några fåglar aja ner 1 år västan för Svarskoradrang som kallas för Stränting. Och om man för Stränting här kallas det för Ramskoraberg. Alltså Gviljan Brattberg med sådär här. Och så är det att Svarskora jägfjål, en jäg som gånger som man inte halt. Från är det väl ner i jöggen. Och så kommer Bjarghammar attor, alltså västanfri här. Och här jag är inte så långt sedan att ta detta med över om man är skåpeningar här. Och några är sadne, ta för atter ein, dat atter ein med över om man här. Ja, här miskar som till Bjarghammar. Här är det alltså sådana röba för stövvan. Men här man inte vara stöva till sig, ellers är den inte vilja slatta pantler här. Så här blir väl till att sitta ontor och tøyløgt. Men ni är en och hoppa brattkorten. Och här blir jag ta det la planta och kunde fel sig att det soja. Etterlom jag det ju. Och här var det trodde nog så fitte skortar som tar nästan finka hopen av lom jag det ju nu. Och tar planta och kunde tøy og ivast ui tætar sida av Magnus Holsi. Illa ranta Magnus Holsi, til tæt hef så langa tøy, til her måtte 2 mans vera nirri. At her var nek skjautar, jeg finnes så mykje av eggon her sori støvena. Men her ble så omkant gjørst med i evær. Og her ble helter omkant gjørst med i evær at her var 2 mans nirri av Magnus Holsi. Jeg ble ikke gjort helt. Og ta etter fore nye av Magnus Holst og røyne til Lomjarekken, ta var et hål man sa i tatt ni vi. Og det var så deilig å krype på jøgnen hålet.
Det var ofta tatt vi hål i hodet. Sår etterne, ta i ble tatt ni vi som gav hål. Men som man får så ångan tog sår omhål, ja. Det blev ångan til gjør. Nei. Og man fyrir bjargamar er synder til heiman fyrir. Her den sauren gav kjelta. Som tar alltid flett jeg få seg vatten. Antal tar kommet til faurer og hadde kanskje oppi uilader eisen. Og så en affær, tar det ikke når, kanskje at det var hatt og veggren, og en ble så ringer av gongerisa som tar kattla. Og ta et dette teker så, som man innanlærer, teker sitt land i av. Og det var ikke denne feite kjøpvid jeg teker til å gnudge av. Men alle var ikke komne som tar vant av å komme. Og så ble bare biten lagt til veks. Og tar visst at onkel som kom at han avvek kanskje nega ad og frekor. Men her måtte så onkel lura vid om utfallig ble. Jo, heser kom at han av som støgg av i kjeltene. Nå ser jeg sin ene enda gaua bita litt her. Nei, heldre han er og gaura litt her i sin bitene. Han at han så vi sve og svør. Ja. Og at han fikk han så vite hvordan var det. Det var de ikke ivast og jeg tar ifra alle, måtte han få vite hvordan var det i vei. Men kjente det var reisende vi i arbeid? Ja, det måtte det være. Det var ikke til alle. Hatta var sendingen frutjekvall klokkan 20, fram ved landet ved Daniel Viklinkrene og Sandem. Hatta var 3. sending.